Då är vi framme vid, ja, vi är i Köpenhamn någonstans då. Och då ska vi titta. Nu är det revanschen, eller vad ska det bli? Ska vi ha segersuccé ännu mer? Det här är början på fotbollen. Och där kommer ju 1-0, men det är dansk mål det. Nu ska vi se vad det där blir. Ja, det här blir en väldigt tuff match. Det är en sak som är klar. Det är väldigt hårda scenväxlingar som kommer att ske där också. Och man menar på att svenskarna kan åka tillbaka över sundet där. Det är en sak som är klar. Men det blir nog inte så farligt med den saken inte. Men Sverige reducerar. Här kommer 1-1. Det är ingen tvekan om den saken. Det är fantastiskt att de kan göra så mycket. Ja, det är bra. Och så längst upp står det en klövernia som är vinstnian. Det är en sak som är klar. Och det betyder helt enkelt det att ett S i rött i svensk valör och svart i vad heter det, dansk valör blir det i det helt hållet. Och det är ett rött S som kommer upp. Så det blir vinst även i Köpenhamn för Sverige. Två vinstmatcher, det måste ju vara ett enormt jubel. Jag tror på jublet över alltihopa, det är ingen tvekan om saken. Det här var riktigt roligt att få ta fram de här siffrorna. Det måste jag säga. Nu kan vi bara höra om jag blir nersablad efteråt eller inte. Men jag bryr mig inte vilket. Jag är glad för att stjärnorna och stjärnkorten har talat om Sverige vinner.